Hej allihopa! Hej allihopa! Hej! Då börjar vi att döpa oss, va? Hallå! Och så skickar vi till dig. Och så skickar vi. Och det blåser till mig. Så, och så tar du det nu, Anna. Anna. Och så till. Jag ser med dig. Nu tar du det där. Och skickar det där. Tack så mycket. Hör ni inget? Vad säger du då? Hör ni inget? Hör ni? Så. Vaka alla. När vi kommer hit till det mittenräcket så kör vi slalom unga. Kom igen, så kör vi slalom. Och så kommer igen, kom igen. Under igen. Ska du börja, Anna? Ska du börja? Då börjar du då. Och dyka mellan pappas ben.
Oh,
Vi var jätteduktiga allihopa. Hej då! Hej då!